kommer att dö i natt, bara så du vet. Det kommer, så kan inte jag. Vi kan göra precis vad vi vill. Så Johan, du måste göra mig en tjänst nu. Du måste hitta Marie och Kalle och skydda dem. Du som har tagit in de här jävla nötterna i båten. Det är du som ser till att de försvinner. Det är inte bara något oviktigt man vill reda på om man torterar någon i flera timmar. Klockan, den har onekligen börjat ticka lite och det här känns sådär, tror jag.